Då hälsar vi Henrik och Truls från Brighter välkomna. Tackar. Ni har nyligen presenterat en emission som potentiellt ska ta in 192 miljoner kronor. Ni kallar det för en förmånsemission. Kan ni förklara lite vad det innebär? Ska jag börja? Mm. Ja, och vad vi har sett här nu, det är ju egentligen en variant av en företrädesemission. Mm. Vad vi har sett var problemet med att ta in finansiering just allmänt är att de riktade emissionerna missgynnar befintliga aktieägare. En normal företrädesemission, där har du tyvärr en generellt sett en garant som kommer, en garantkollektiv som kommer tjäna jättemycket pengar. De kommer kräva att du ska ha en stor rabatt och det missgynnar då aktieägarvärdet i och med att normal rabatt är ungefär 40%. Mm. Har du ett bolag som då är värt 1 miljard och bara genom att gå ut med en företrädesemission som är garanterat sänker du och liksom skickar iväg 400 miljoner ut i tomma intet. Mm. Sen så även om du då tar in 200 miljoner så har du fortfarande inte kommit upp i liksom vad du skulle ha kommit upp i. Och om man tittar då på emissionskostnaderna som blir där, att pappersarbetet i en emission, det är inte så jättedyrt. Garantkostnaderna och firmorna, kostnaderna där, det är det stora. Tar den ungefär 200 miljoner som vår emission är, då skulle man landa på någonstans upp mot 40 miljoner i avbrända kostnader som inte kommer bolaget till godo, och det kommer inte aktieägarna till godo tack vare det. Därför har vi velat få bort hela den strukturen. Och det är därför vi har gjort det här upplägget. Och då en 2-kronors kurs, det är en jätteförmånlig kurs för befintliga aktieägare. Och vi vill att den här ska bara nå ut till befintliga aktieägare, inte externa parter. Det är vi som aktieägare som ska ha nytta av det. Och om man vi har fått frågan också, liksom, ja, men om man säger, ska jag vara med, det kostar ju pengar. Alla emissioner så måste man agera på något sätt. Tack vare den här låga kursen, har du 100 aktier, då skulle du kunna sälja 17 stycken aktier. Då får du in 170 kronor, då får du 83 stycken rätt att vara med. De kan du då teckna för 166 kronor, om kursen skulle vara 10 kronor. Nej, just. Det vill säga, då får du till med 4 kronor över, då är i princip en 17% utspädning. Det är en ganska dräglig utspädning med tanke på hur mycket kapital som bolaget får in och hur låga kostnaderna är. Går sen kursen upp och ska ligga på 20 kronor, ja, men då behöver du bara sälja 8 aktier. Det var en ännu mindre utspädning. Så det här är en konstruktion som gynnar aktieägarna, som ska inte starta ett säljtryck i aktien, vilken en normal företrädesemission är. Mm. Det är liksom, det lönar sig inte att gå in i en vanlig garanterad företrädesemission förrän allting har rullat igenom, för då har kursen drattat ner i botten, då har kostnaden tagit, garanterna har dumpat ut sina aktier. Ja, liksom, ja, nu blir jag jättepoppis. Ja, nej, men det är, jag förstår. Ja. Det låter spännande, nytt initiativ. Ja. Verkligen. Henrik, någon kommentar eller känns som Nej, men jag tycker det som är viktigt här är ju liksom värdet som man skapar utifrån att man faktiskt får en väldigt stor del av emissionslikviden som går till arbetande kapital i bolaget. Men om man tittar på den emissionen så har vi gått ut med att det är bara 0,5% av emissionslikviden som faktiskt är emissionskostnader, till skillnad från 20% som inte är helt orimligt i normala emissioner. Och i det här fallet så är det ju då 1 miljon kronor istället för de uppemot 40 som Truls benämnde. Så vi gör ju faktiskt en enorm effektiv kapitalresning. Mm. Vad ska emissionsbeloppet användas till? Ja, vi har ju flera användningsområden. Mm. Vi står precis inför en stor utrullning i flera länder. Och när vi går in i nya länder så går vi ju väldigt systematiskt in. Vi har ju valt ut länderna utifrån en väldigt systematiskt urval. Och när vi går in i länderna så börjar vi ju med den regulatoriska registreringen. Och sen så går vi ut och gör piloter och de kostar pengar. Och sen så gör vi såklart stora kommersiella avtal. Och när de stora kommersiella avtalen kommer, då vill vi vara redo att kunna leverera ut aktister och inte sitta med 6 månaders lagg på att kunna leverera. Och vi har ju, ja, men vi är ett litet bolag, vi har ingen track record, vi har ingen liksom PNL att kunna påvisa att vi betalar våra räkningar utifrån det perspektivet. Så det är klart att våra leverantörer gärna vill se att vi lägger våra order, gör vissa förskottsbetalningar. Så det är långa ledtider.
och för att kunna då säkerställa en produktion som ligger i takt med de förväntningar som vi har internt på vad det är för typ av volymer som vi kommer att leverera, så behöver vi investera i produktionen innan vi har publicerat de order som vi jobbar på. Mm. Det är inte tänkt att lägga produkter på hyllan. Det är nej, absolut inte. Det är inte. För att vi ska hålla en, om man säger så, readiness i pipen helt enkelt. Precis. Och så som jag förstår det så kommer över 100 miljoner kronor användas till produktion av Actist. Mm. Tyder det på att ordrar är på ingång eller förbereder ni ett lager? Ja, jag tror att Truls precis svarade på den frågan faktiskt. Så jag tror att det är viktigt att tänka att just det där med att vara redo att kunna leverera. Inte, alltså, vi producerar ju vart efter behovet uppstår, men om man inte har förberett ordentligt så kan man inte heller leverera ut. Så det är inte så som Truls säger att vi kommer inte lägga massa lager. Enheter på lager. Men sen är det också viktigt att tänka att liksom, om man tittar på den övriga delen av emissionen så är det väldigt mycket insatser i kommersialisering, marknadsföring, regulatoriska registreringar och även fortsatt utveckling och forskning. Jag menar, Brighter är ett utvecklingsbolag från grunden. Bara för att vi kliver in i kommersialiseringsfasen nu så betyder det inte att vi ska sluta att vara ett innovativt bolag. Så en stor del av pengarna kommer fortsätta att gå till forskning och utveckling. Vilken marknad är närmast att få ett genombrott enligt er mening? UAE. Ja. Tydligt svar. Ja. Hur ser konkurrenssituationen ut? Har det flyttat fram sina positioner eller är det ungefär samma produkter som konkurrerar som tidigare? Det är en ganska trögrörlig marknad. Fortfarande, det som inte alltid är klart för folk är att high-end marknader med kontinuerlig glukosmätare, insulinpumpar, det är inte där vi konkurrerar, utan det är vårt huvudsakliga, det är massvolymen som då räcker till resten av diabetikerna. Tittar man på de 100% diabetiker, vi brukar säga att 1% till av den här gruppen som har klinisk nytta av att ha de här high-end produkterna. Sen är det inte alla av de här 1% ens de som kommer ha råd eller kunna få tillgodosett via försäkringssystem eller liknande, få den typen av produkter. Då är liksom betalningssystemet globalt sett kan inte hantera de här dyra produkterna. Tittar man globalt så är det ungefär 17 000 om året som läggs på diabetesbehandling per patient. Om du har en insulinpump som då bara kostar 40 000 i inköp, sen 20 000 i förbrukningsartiklar, då snackar vi budgetmodellen. Det går inte, det finns inte en chans att man kan få in det där. Då ska du trycka in insulin på det här också. Vi har en prismodell som funkar globalt på ett helt annat sätt än de här high-end-produkterna som folk gärna ser. De är jätteroliga att titta på. Jag är tekniker och tycker det är superspännande med de här nya liksom, innovativa produkterna. Men kostnadsnivån på dem, de gör att det går inte att ge till alla. Jag tror att det är helt riktigt att det är viktigt att hålla en kontinuerlig överblick över konkurrenssituationen och jag tror att många gånger så kommer konkurrensen från ett helt annat håll än vad man förväntar sig. Och så att vi tittar ju inte bara på de traditionella spelarna i traditionella medtech-branscher utan vi tittar ju, jag menar, ta klocktillverkarna eller de är ju också inne och spelar på ett område. Google köpte precis Fitbit. Det händer väldigt mycket och där har vi en väldigt bra koll på det här, men det är som Truls säger. Jag tror att det viktiga är ju att hålla sig på en prisnivå som tilltalar en väldigt bred grupp. Och det är den som oftast är underserved, heter det på engelska. Undertillgodosedd. Och det är ju framförallt de vi riktar oss mot. Och de har oftast inte de volymer med pengar som krävs för de här väldigt avancerade prylarna. Vad vi förstår så är er konkurrensfördel, förutom Actist, att ta ner antalet moment radikalt. Även en lägre kostnad för patient och rådgivare. Skulle ni kunna förklara på vilket sätt? Det är multipla steg där. Det är komplext att behandla diabetes. Och det är ofta så man räknar prylen. Vad kostar den? Men sen
det är ju en sak och en sak kostnad som finns där borta. Sen ska du ta det dit, du ska få den utskriven. Då är det någon i vården som ska sitta och skriva ut den. Sen åker du hem och så säger jag ska ha en påfyllning. Då måste den personen skriva ut nytt igen. Det är massa administrativt onödigt arbete i hur det är upplagt i dagsläget. Det här, i och med att vi har lagt allting som en tjänst, så hanterar vi det per individ. Vi har ett system då som har kört ett individuellt lager per användare. Så det, där är, det gör att det blir enklare då för vårdgivaren, för sjuksköterskorna att se till att du hela tiden har dina saker. För det är en förskrivning så har du det kontinuerligt hos oss. Sen oss anhöriga, som är ofta de som får åka handla och hämta de grejerna som behövs, som har blivit förskrivna. Vi slipper liksom det extra steget också. Så det, du får en total social, en här social en besparing i society. Och den är inte, den kan vi inte prissätta på samma sätt, men det är ett värde som kommer med. Men för vården så har den klar och tydlig, liksom, det kostar, varenda liten påfyllnadsrecept kostar tid och pengar då för vården. Så där har du en stor besparing. Och det är ju bara i det initiala och förskrivningsdelen utifrån det administrativa. Men om man tittar på kostnadsfördelningen på livscykeln på en diabetiker, så är det ju 10% går idag till den direkta behandlingen av diabetikern. Medan 90% går i komplikationskostnader. Mm. Vi kan ju såklart, vi har ju inte evidensen idag än så länge, men vi har inte gjort några kliniska studier på att vår tes håller. Men om man tittar på alla de metastudier som finns och som vi faktiskt har använt i certifieringsprocessen av Actis, så är det helt och klart tydligt att ett, följsamheten till behandlingen är väldigt låg. Det är det som skapar de här enorma komplikationskostnaderna. Två, studier som har gjorts där följsamheten är hög påvisar ett avsevärt mycket lägre kostnadsläge för just komplikationen, och du får en högre livskvalitet. Så att genom hela tjänsten, genom designen med 67% lägre antal steg på behandlingen, så är ju sannolikheten att följsamheten kommer att öka dramatiskt. Och en viktig komponent i det är ju att du har mer i din blodsockermätare. Och det har ju aktisten per definition. Mm. Du får den direkt i där. Så sannolikheten att du mäter ditt blodsocker och därför tar din dos korrekt är mycket, mycket högre. Hur hög i relation till annat, det får vi se när de kliniska studierna är genomförda av oss själva. Men sen har du ju också såklart dosen insulin. Med en icke-uppkopplad insulinpenna som är kopplad till blodsockermätaren, så vet du inte om du har tagit din dos eller inte, om du har en minneslucka av någon anledning. Ja, men då tar du inte en extra dos. För tar du en extra dos så hamnar du på sjukhuset. Medan då underlåter du istället att ta den extra dosen. Och det är en väldigt negativ sak för en patient. Och det skapar komplikationer. Så det är väldigt många delar som är viktiga där. Mm. Vilka risker ser ni för närvarande för Brighter? Alltså risker i en affärsverksamhet finns det ju alltid. Och jag brukar ofta säga att jag tror Truls har nämnt det många gånger, att man har alltid pratat om den här blockbustern som ska komma och som ska kurera, bota typ 1 diabetes eller bota typ 2 diabetes. Det är ju en risk, men är den påtaglig? Nej. Det är konkurrenssituationen sådan att regelverken påverkar vår förmåga att leverera ut till marknaden. Ja, det är en risk, men det är också en risk som vi hela tiden hanterar. Vi valde TÜV Rheinland som vår certifieringsorgan. Och det gjorde vi just av den anledningen. Vi ville ha en partner som verkligen kunde titta på riskerna, ta fram rätt certifiering för oss. Vi fick 2 CE-märken, IVD och MDD. Och sen så kom ju MDR och IVDR, och de är förberedda för det. Vi har liksom en långsiktigt arbete med de riskerna. Så det är en viktig aspekt i det hela. Som ett exempel. Mm. Men risker ska man alltid ha koll på. Mm. Ni kommunicerar att ni investerar 9 miljoner kronor för 13% av Akumbo. Vilka är de och varför gör ni det här? Akumbo är en digital vårdgivare inom metabolt syndrom. Och metabola syndromet inkluderar ju både diabetes och högt blodtryck och andra sjukdomar kopplade till det. Och det ser vi som en tydlig partner i att gå till marknaden, inte bara i Sverige,
men även internationellt. Och den digitala vården kompletterat med Actiste som behandlingshjälpmedel är som handen i handsken för varandra utifrån att leverera ett totalt värde. Och då får vi också förskrivningen utav insulinet som en del i hela kedjan. Och sen ser vi ju såklart, jag menar, Combo har ju ett samarbete till exempel med apoteket i Sverige. Och där så att säga, man ser också hur man kan få ut insulinet också till patienterna. Jag tycker det är ett väldigt spännande samarbete som vi ser fram emot att utveckla ännu mer. Inte bara i Sverige. Får säga stort tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack.